aggressiva fiskemetoder, farliga utsläpp och människans omättliga hunger gör att korallreven dör. Och havens invånare har ingenstans att fly. Tillsammans får världen att tro och hoppas på oss. Vi har pressat och plågat vår värld till bristningsgränsen. Frågan är om den och vi, du och jag, har gett upp. Thank you.
tar små, beslutsamma steg varje dag. Hjälpa naturen.